så här ser det bitvis ut. Jättefint. Fortfarande är ganska fast. Det börjar bli geggigt. Om en vecka så kommer det vara ganska geggigt här och mjukt tror jag. Men det är väldigt varierat i stundtals. Riktig is, snö till och med på vissa partier. Och ja, det, jag kör med dubb. Jag har två som kör utan dubb idag. Det är lite risky på vissa ställen, men oj. Ja, leran här. Ja, smala dubbdäck. Det kan också vara jobbigt. Men ja. Men nu måste vi prata om det roligare. Isläget, vattenläget, Thomas. Vad säger vi? Kanon för mountainbike. Ja. Med dubb. Och Kjelle och Hasse här. Vad säger ni om isläget och grusvägsläget? Det var lite slippigt kan man säga. Halt. Men halt och lite halt. Vi har oss på hjulen i alla fall. Och det är ju... Nästan, nej inte jag. Nej, okej. Okay. Men ni då, så kör med såhär dubbis här fast med cross, hur känns det? Ja, vi är rena på ryggen i alla fall, för vi har skärmar. Kompislapp. Vänta. Ja, dubb med skärm som lutar så att det ser ut som en geggamoja, hela jag tror jag. Ja. Men, vad fan. Spårigt. Det var spårigt på några ställen, annars var det bra. Ja, men jag tror att en vecka, en och en halv, sen är det isfritt. Ja. Tror jag faktiskt. Men då blir det geggigt. Ja.